riktigt. Där hade vi missat den. Hur känns det idag då? Ja, det är sega ben alltså. Riktigt, riktigt sega ben. Men vad ska man säga? Kombos måste ner. Har du fått en autograf? Vadå fått en autograf? Jag har skrivit en massa. Nej, men jag har fått träffa lite trevliga människor som jag absolut inte visste vem var. Men visade sig väldigt stora YouTube. Så jättetrevligt att träffa dem. Och en gammal polare som jag har känt i nästan 11 år. Som också var gammal freestyler, fick mig att börja freestyla. Han är tydligen stor youtuber nu. Spelar massa spel och sånt. Så det är kul att träffa honom, han ska vara med i showen sen. Det får ni kolla på också. Vad säger du om City idrott då? Nej, det är sjukt bra alltså. Är du med? Skull. Det är därför vi är här. Du är med för hans skull. Vad ja? Har det varit kul? Ja, riktigt kul. Klagar dig? Nej, skull. Nej, men vilka har ni träffat då? Amanda, Kejo. Jag har ingen aning. Alltså. Ja, men det är de kul. Liksom. Ja. Det är de man ska träffa. Ja. Alla beredda här så ni får ta emot den. Och jag är också beredd. Mm.
Jag vet. Och han kan lägga ut det. Här var partybuss. Det är Highland. Om Olympskolan. Vi har haft skitbra dag. Eller hur? Ja. Något måste vara slow, okej? Okay? Hallå? Daniel, något måste vara slow. Något coolt på mig. Nej, du vet när jag och Alma är på väg ut, alltså att det är slut, så ska det vara slow som det kommer bli. You got a friend in me. You got a friend in me. You got trouble. Vi kramade och han filmar allt. Och jag vet, jag filmar. Oj. Du planerar slutet här. Gör slut? Va? Du planerar slutet här. Aha. Vad ska vi säga hej då? Hej då. Ska vi säga hej då? Hej då. Har du haft roligt? Ja, skitkul. Okej, hej då.